Ers majestäter, herr och fru landshövding, värmlänningar. Varmt välkomna till Karlstad domkyrka. I en stad som till stora delar brann ner till grunden 1865 är vår domkyrka en av få, väldigt få byggnader som bär på lite äldre historia. Den är ju snart 300 år gammal. År 2030 firar vi 300 år. Så det här är en plats med historia. Här har Gustav den tredje varit. Här har den legendariske Karlstadbiskopen Anton Niklas Sundberg predikat. Ni vet han, och vilket det sägs och berättas, att han vid den stora branden i Karlstad 1865, att han svor och släckte medan landshövdingen grät och bad. Det var ju också Anton Niklas Sundberg som, när han missade tåget till Stockholm, lär ha utbrustit: "Där for tåget åt helvete och jag fick inte följa med." Det är ju speciella tider vi lever i. Krig, klimatkollaps, oro i samhället. En utbredd känsla av att mycket går åt fel håll. Och då är det extra viktigt att vi träffas på det här sättet och påminner oss om att det har varit oroliga tider förut. De här kyrkomurarna har som sagt varit med om snart 300 år av historia. De har sett och de har hört oerhört mycket. Olika delar av samhället har då som idag kommit samman, eftersom det är genom möten med människor och människor emellan som gemenskap och hopp skapas och spirar. Och här i kyrkan har människor i hundratals år samlats för att möta varann, trots olikheter, för att finna hopp. Fler än en gång har de här murarna fått höra: "Herre, hjälp oss. Gud, lämna oss inte." Vår tid är en tid som behöver närvaro och gemenskap. Och därför är vi extra glada att vårt kungapar valt att komma hit, valt att närvara, valt att dela de utmaningar vi som landskap och vi som land står inför. Än en gång, allihopa varmt välkomna.
Då ska vi introducera nästa talare. Och det är Karlstad kommunfullmäktiges ordförande Monica Gundahl. Eders majestäter, herr och fru landshövding, Karlstadbor och värmlänningar. Som kommunfullmäktiges ordförande här i Karlstad vill jag börja med att hälsa er varmt välkomna till Karlstad och till domkyrkan. Domkyrkan ritades med Kungsholmskyrkan i Stockholm som förebild och har stått här på Lagberget sedan 1730 och är en av de få byggnader i Karlstad som överlevde den stora branden 1865. En byggnad med mycket historia således. Och det är just historiska händelser som gör att vi samlas här idag. Sverige firar 500 år av självständighet och hans majestät konungen firar 50 år på tronen. Vilket gör honom till Sveriges längst regerande monark. Och med anledning av detta jubileum vill jag inleda med att göra en kort tillbakablick om vad som hände i Sverige och Värmland för 50 år sedan. 1973 var ett händelserikt år. Förutom att vår dåvarande kronprins Carl Gustav svor kungaeden så antog riksdagen en ny lag om föräldraförsäkring som gav fadern rätt till 10 dagars ledighet vid barnets födelse. Norrmalmstorgsdramat utspelade sig i Stockholm och popgruppen ABBA släppte låten Ring ring. Även här i Värmland, som ibland av gemene man kanske kan ses som ett landskap i periferin, hände också en hel del saker som kommit att definiera värmlänningarna och det värmländska kynnet. Här i Karlstad startade friidrottsgymnasiet 1973. Och nästan på dagen samtidigt som länets första pizza serverades nästan här i närheten, bara några hundra meter härifrån. Och vårt fina bibliotekshus i Karlstad invigdes och Sven Ingvars släppte sitt elfte album på turné. Just kulturen och olika kulturyttringar är nog det som allra flest förknippas med Värmland. Berättartraditionerna sträcker sig långt tillbaka i tiden och lever och frodas än idag och tar sig uttryck i såväl litteratur som i generationers författare, poeter, konstnärer
och kompositörer. Från finskogarna i norr, via Fryksdalens klara vatten, ner till Alsterdalen och Klarälvsdeltat i söder. Kulturen är något som vi värmlänningar är stolta över. Och vi vill gärna tro att vi har det i blodet. Och kanske är det faktiskt så. Vi människor är ju ett resultat av både arv och miljö. Och i värmlänningens fall är arvet och miljön tätt sammankopplade. Nästan som om det vore samma sak. Som en del av vårt DNA. Eller en egen blodgrupp. Men värmlänningarna är också kända för att vara glada och välkomnande. Och kanske beror det på vårt sinnelag med ordspråket att det ordnar sig. Hit kommer människor från hela världen och har välkomnats sedan urminnes tider. Och resultatet av det ser vi i alla de bygder som uppstod, i alla de socknar som blivit städer. Och med dessa korta nedslag i historien och mina egna högst personliga reflektioner vill jag passa på att gratulera Hans Majestät Konungen till de 50 åren på tronen och än en gång hälsa er alla hjärtligt välkomna till Karlstad och Värmland. Tack! Thank you.
Som stjärnor är vi. Alla vi livslevande, vibrerande och gasfyllda varelser med smak för fullkorn, fotsvamp, kärlek och livslögner. Vi som härdar ut och slåss mot elbolag och vinterhalvår. Alla vi som gör skidbackar av osten och klämmer mitt på kaviartuben. Vi utbrända, vidbrända, medtagna, tillrättalagda lagom. Alla vi som lever i rädsla för reskat, svarta katter och 2 dagar passerat bäst före datum. Alla vi som stannar till ute på stan och tänker: stängde jag verkligen av spisen? Som stjärnor är vi, alla vi som går i skolan och ritar färgglada teckningar och lär oss livet, lär oss räkna, röka och kyssa. Alla vi som slår huvudet i för låga tak och drar knytnäven i väggen. Vi underbara tålmodiga som alltid blundar lite grann i provhyttsljuset. Som berättar skämt som ingen skrattar åt, bara en lång pinsam tystnad och någon som säger ja. Som stjärnor är vi. Vi som tappar fint förberedda smörgåsar med smörskidan på golvet. Vi vars matkasse spricker på vägen hem. Vi med finnar i ansiktet lagom till fotograferingen och stenskott i den nyvaxade bildörren. Alla vi med finkudden som ett skydd mot magen. Som fäller ner vår mentala snöplog och tänker att ja, men imorgon, då börjar mitt nya liv. Alla vi som sjunger falskt när ingen ser på. Som spelar luftgitarr med 1 öga spänt genom fönstret. Alla vi som rensar avlopp. Och när vi sitter där med massa klet i handen så hinner vi faktiskt hastigt fundera: tänk om jag skulle äta det här? Som stjärnor är vi. Alla vi välpumpade, perfekta med kalendern genomtänkt och viktig, men som egentligen håller in magen och undrar vilken dag det var igår. Alla vi som kommer hem sen ikväll och låser dörren och tänker att hoppas ingen kommer och hälsa på ikväll. Ändå längtar vi efter spontana besök, vinflaskor och tårta. Någon som plötsligt knackar på och säger: surprise!
Som stjärnor är vi. Vi som älskar ljudet av vattenfall, älskar färgglada teckningar från våra barns allra första skoldag. Vi som hämtar och släpper av, flyttar in och ut med varandra, går i terapier och yogagrupper. Vi som pratar ut, glömmer bort och tar upp kontakten igen. Vi som bantar bort samma kilon som vi sen går upp igen. Vi är värda konfettiregn, fanfarer och saluter. Alla vi som besöker andra kontinenter, som dansar, fiskar, spelar pingis, bakar bröd, bygger friggebod. Vi som vattnar hjärtat som krukväxter mellan nattskiftet och gryningen, arbetar och sliter, trillar ner i svarta hål men ändå tar oss samman och går till jobbet som om ingenting hänt. Vi som startar om och städar ur, ser på filmer och åker pulka, älskar, gifter oss och åldras och väntar vid fönstret på att barnbarnen ska komma och kanske ge oss en ny färgglad teckning. Till sist, som stjärnor är vi, alla vi, livslevande. Vi vars hjärta slår och pumpar 100 000 slag per dag. Det blir 200 miljoner liter blod under en livstid. Bara för att vi en dag ska kunna ta oss ur äldreboendets säng och ställa oss vid fönstret och känna att vi levt vår tid. Men att huden fortfarande kryper av liv. Miljoner mikroceller som väntar på döden, det slutgiltiga rymdskeppet. För det sägs ju att varje cell i vår kropp tidigare var en del av en stjärna. Rester efter en supernovas explosion. Så det kanske är som så här. En dag så ska vi inte lämna allt. Vi kanske ska resa hem. Nu lämnar vi över ordet till Värmlands läns landshövding Georg Andrén. Eders majestäter, biskop, kommunfullmäktiges ordförande, alla ni som är här och alla ni som följer oss också i webbsändningen. Jag vill börja med att rikta mig till ers majestäter och hälsa er varmt, varmt välkomna hit till oss i Värmland. Till skogarnas, till vattnets, till människornas och till berättelsernas Värmland. Selma Lagerlöf beskriver detta väl när hon skriver: den långa sjön, den rika slätten och de blåa bergen bildade ett det vackraste landskap och göra så än. Likaså är folket än idag kraftigt, modigt och välbegåvat. Nu har det och gjort stora framsteg både i välmåga och bildning. Vattnet, ers majestät, källan till livet,
Vårt landskap präglas av Vänern, av Klarälven, av Fryken och mer än 10 000 sjöar och oräkneliga vattendrag. Jag frågade faktiskt ChatGPT här när jag skrev det här talet hur många vattendrag, men de hänvisade till Länsstyrelsen, så att jag får väl återkomma. Vattnet ger oss den kraft som var förutsättningen för vår industrialisering och som fortsatt är nödvändig i den omställning vi står mitt uppe i. Vattnet bidrar till det kulturlandskap som vi har lärt oss att älska. Vattnet är en grundförutsättning för allt liv som vi behöver värna med stor omsorg. Det finns anledning, om inte att vara orolig, så åtminstone varsam. Vi behöver alla hjälpas åt för att säkra en god vattenkvalitet i våra sjöar och vattendrag. Tillsammans med vattnet så tecknar skogen detta landskap. Vi vet ju att Ers Majestät har ett särskilt intresse för just skogen. 80% av Värmlands yta täcks av skog. Skogen berättar en historia om hårt arbete, om drömmar, framsteg. Ur skogen föddes våra bruk. I skogen levde människorna. Och från skogen kom det virke som byggde båtar och hus och det papper med vilket vi får våra böcker, tidningar och förpackningar. I skogen, Ers Majestät, ligger framtiden. Skogen ger oss möjligheten till omställning till det fossilfria samhället. Skogens värden är många, inte minst den frid och inspiration vi upplever när vi rör oss i skogen. I skogen myllrar det av liv, växter, fåglar och djur som formar våra livsbetingelser. Skogen manar till omsorg och varsamhet. När min fru och jag flyttade till Värmland för snart 4 år sedan så möttes vi av värmlänningar med en stark och stolt identitet och en öppenhet och ett välkomnande sinnelag. Det är vår förhoppning, Eders Majestäter, att ni under denna dag har känt denna värme och detta välkomnande. Vi har nämligen en stolt tradition och en traditionsbunden yrkeskunskap här i Värmland. Kvinnor och män som varit med och byggt upp framgångsrika industrier och välfungerande förvaltningar. Under de 50 år som Ers Majestät suttit på tronen så har denna yrkeskunskap kompletterats med stark innovationskraft och med kreativitet. Vi har idag fått se 2 exempel på detta. Dels ett företag med sin produktion i Torsby som är världsledande i tillverkning av möbler för utomhusmiljö och som nu har tagit fram världens första möbel tillverkad av fossilfritt stål. Och här i Karlstad påbörjas snart den första sjukhusbyggnaden som är byggd helt och hållet i trä. Ers Majestät, USA:s tidigare president John F. Kennedy sa vid ett tillfälle: barn är jordens mest värdefulla resurs och dess hopp för framtiden. Detta är inte bara sant utan manar också till ansvarstagande och handling. Om vi menar allvar med våra ambitioner att skapa ett hållbart, inkluderande och välmående samhälle så börjar och slutar detta med vår förmåga att lyssna till och inkludera barnen. Eders Majestäter, vi värmlänningar är stolta. Vi är stolta över skogarna, vi är stolta över vattnet, men också över berättelserna. Vi har våra kära författare, Selma Lagerlöf, Göran Tunström, Marit Kapla och ändligt många fler. Även Eivind Jonsson, som förärades Nobelpriset samma år som Ers Majestät kröntes till kung, har sina rötter i Värmland. Och berättar traditionen förs vidare. Alldeles nyss fick vi höra om den värmländske poeten Ismail Atarja läsa. Överallt runt om i Värmland berättar vi för varandra. Barnen i Grums till exempel i skolorna inspireras av västarna och teater att läsa högt för varandra och för de äldre i de särskilda boendena.
med vattnet, skogen, människorna och berättelserna så tar vi oss an de stora utmaningar som ligger framför oss. Jag känner stor tillförsikt att vi i denna del av vårt land har alla förutsättningar för det. Vi behöver komma samman som här i kyrkan, i våra idrottsföreningar, i scouterna och i andra sammanhang. Här skapas den väv där vi tillsammans bygger det goda samhället. Låt mig att få avsluta med att rikta mig särskilt till ers majestät. Vi lever i oroliga tider. Vi hann knappt ta oss ur en pandemi, så utbröt krig i vårt närområde. Vi har även tidigare genomlevt kriser där vi behövt samla oss och visa och känna omsorg. Det kan ha gällt förlisningen av Estonia 1994, tsunamin i Indiska oceanen 2004. Ers majestät har vid dessa tillfällen visat ledarskap och omsorg. I oroliga tider är det viktigare än någonsin med en trygg och samlande kraft. För detta vill vi tacka ers majestät. Och vi vill därmed också tacka på detta sätt för dessa 50 år, och vi ser fram emot många år till. Tack så mycket. My dear impulsive darling, I suspect my letter got to you too late. And it's really just a silly fragment of paper, but it means so much to those who wait. All the suffering days and nights till I dare dream again. Suddenly stand, and I'll be damned if I didn't disappear with the dawn. Hours pass and darkness comes. Soon I will close my eyes. Will you return? Darling, I can't tell you how I feel when you are near. When I see you have returned, my letters are open, I will tear them up, your voice ringing in my ear. But you're kidding yourself if you think this correspondence will end. I can always pretend words I don't have the courage to send reach you. Hours pass.
comes, soon I will close my eyes. Will you return? If you don't reply, you'll be taking my life in your hands. Thank you.
Det är en ära att få introducera dagens huvudtalare. Hans majestät konungen Carl den 16 Gustav. Landshövding, biskop, kommunstyrelsens ordförande, kära karlstadbor och värmlänningar. Drottningen och jag vill självklart tacka för det fantastiska varma mottagandet vi fick på torget och på gatorna. Men också, det är en glädje att se så många samlade här i domkyrkan. Jag som trodde att alla fanns på Stora torget. Men det är bra. Kyrkan drar och det är bra. Karlstad är ju avslutningen på våra resor detta jubileumsår. 50 år, ja, ett halvt sekel har gått sedan jag som ung man efterträdde min farfar som Sveriges kung. Och drottningen och jag har besökt alla Sveriges residensstäder under det här året. Jag måste ju säga att det har varit intressant och trevligt och dessutom lärorikt. Och fint att än en gång få uppleva den här värmen från så många människor runt i vårt avlånga land. Och nu har ju då turen kommit hit till Karlstad som allra sista anhalt. Ja, man brukar ju säga spara det bästa till sist, självklart. Karlstad fick ju sina stadsrättigheter av Karl IX år 1584. Och staden fick också sitt namn av kungen. Det för oss in på det andra jubileet som vi högtidhåller det här året. Inte på grund av Karl IX utan hans far. Det är nämligen 500 år sedan Gustav Vasa valdes till kung. Och Sverige blev då en fri och en självständig nation. Och från Värmland kommer mycket av det som man skulle vilja kalla Sverige och det svenska kulturarvet. Vi vet ju alla den första kvinnliga mottagen av Nobelpriset i litteratur, Selma Lagerlöf, och hennes bokskatt och det vackra Mårbacka. Gustaf Fröding och Nils Ferlins folkkära dikter. Och runt om i Sverige sjunger man ju faktiskt Ack Värmland är sköna. Och visst är det vackert här. Ni har både vidsträckta skogar, glittrande sjöar och stora dalgångar. Och på tal om kultur så minns jag när drottningen och jag invigde Rakstadsmuseet i Arvika 1993. Och det fyller ju, vad jag förstår nu, 30 år. Ett väldigt fint och vackert beläget museum för konst och konsthantverk. Ni har här i länet också ett gynnsamt företagsklimat och utveckling går, vad jag förstår, i rätt riktning. Och de både för stora och små företag. Och inom olika sektorer som teknik, skogsindustri, turism och tjänstesektorn. Och det finns ett gott samarbete mellan näringsliv, utbildningsinstitutioner och offentlig sektor. Och det är bara drygt ett år sedan jag var här i Värmland senast. Då var jag bland annat i Grums och besökte Stora Ensos fabrik för
korslimat trä. Idag, i morse, fick vi höra om ombyggnaden av Centralsjukhuset. Den har tydligen anor från 1700-talet. Och nu ska det byggas om och byggas till, och det kommer att bli Sveriges första sjukvårdsbyggnad med en trästomme, och det tycker jag känns spännande och bra. Och skogen, ja, skogen är ju som vi alla vet en viktig näring som skapar både arbetstillfällen och stora intäkter för export. Men det vet ju ni värmlänningar förstås allt om. Och från skogen hämtar vi framtidens byggmaterial. Och där lagras också, om man tänker efter lite noggrann, stora mängder av koldioxid. Den biologiska mångfalden är också av stor betydelse. I skogen dessutom samsas viktiga frågor som vi försöker att få svar på. Men det är svårt. Men det är någonting för framtiden, viktiga frågor. Skogen betyder också väldigt mycket för många av oss, både som arbetsplats och självklart som rekreation. Så mina damer och herrar, för ett år sedan återupprättade min son, prinska Filip och hertig av Värmland Bergslagens artilleriregemente i Kristinehamn. Regementet sattes upp första gången 1943, mitt under brinnande krig. Och då liksom nu lever vi ju i en osäker tid. Vi har precis som på 40-talet ett krig i vårt närområde. Och detta har inneburit en höjd ambition för försvaret av vårt land. På vår nad till Stora torget passerade vi fredsmonumentet. På fundamentet står det: fejd föder folkhat. Fred främjar folkförståelse. Ord som står sig än idag. Vi måste ständigt påminna oss om historien och tänka på framtiden. Tänka på våra förfäder, men också på våra barnbarn och deras barnbarn. Jag vill gärna lyfta fram både värdet av det som varit och påminna om ansvaret för framtidens generationer. Ja, med de orden vill drottning jag än en gång tacka för den här sammankomsten och möjligheten att tala till er här i Karlstad. Och tack ska ni ha, och ha det bra.
den är vacker, Värmlandsvisan. Man kan nästan bli religiös när man hör den. Jag vet inte om ni har sett det, men i vår domkyrka så finns det kyrkrotter gömda lite här och var. Tittar ni noga så hittar ni någon eller några. Och under veckorna så går skolbarn runt här i kyrkan och letar kyrkrottor. För kyrkan, det är ju en mötesplats också för barn och unga. Till exempel så finns det en biskopsrotta. Den täcker Jesusbarnet på ett oroande sätt, men det finns en biskopsrotta. Och från och med idag så kommer det finnas två nya kyrkrotter här i Karlstad domkyrka. Så när barnen går runt och tittar här i domkyrkan så kommer de att kunna leta efter kyrkrotter som föreställer kungen och drottningen. Och de här är gjorda av prästen och textilkonstnären Pernilla Rosin, som är prost i vårt stift och som vi är väldigt stolta över. Och vi vill dagen till ära, som ett litet minne av den här dagen, ge två kopior av de här dockorna till kungen och drottningen. Som ett uttryck för den glädje vi känner att ni har kommit hit den här dagen. Tack för idag allihopa. Gud välsigne er. Gud välsigne konungen. Gud välsigne Värmland.